För Sveriges del så är det här faktiskt en väldigt bra match med tanke på att man faktiskt har mött Brasilien tidigare, eh, har kunnat kolla på den matchen och analysera in i minsta, minsta detalj vad man gjorde för misstag, för att man gjorde väldigt mycket misstag den matchen senast och har förändrat framförallt sitt försvarsspel efter det och, och kan nu också förbättra det ännu, ännu mer mot Brasilien ikväll. Så att, eh, jag förväntar mig en helt annan match mot vad vi såg tidigare och jag tror att spelarna är väldigt, väldigt taggade det. Och det kommer inte bli de siffrorna som det blev senast. Det tror jag verkligen inte. Men det är intressant, för efter succématchen mot USA sist då mm. fick jag det beskrivet för mig här i studion som att det var ett helt annat lag mm. som trädde ut på planen. Hur är det möjligt att man har kunnat ställa om så snabbt? Är det genom de här noggranna analyserna som du pratar ja, om? Ja, alltså jag tror det framförallt, och Sen är det ju en, en mental grej också där... Jag tror man mot Brasilien inte förväntade sig den anstormningen som de faktiskt hade utan man satte väldigt hög press och hade nog räknat mycket på sitt eget spel för att annars hade man inte haft den taktiken, tror jag. Mm. Eh, och Sen gick det inte alls eh, som man hade tänkt och försvarsspelet fungerade inte alls och man fick knappt låna bollen överhuvudtaget. Så att därför tror jag att det blev en liten chock i Brasilien-matchen medan till USA-matchen så var man lite mer förberedda. och eh, kommer in lite som underdogs i den matchen också och man vet att USA är ett tufft lag att möta och har alltid varit och där Sverige är eh, lilla syster lite mot mm. en, en stora syster egentligen som, eh, som förväntas vinna guldet. Så att, därför är det kanske lättare att komma in med en annan inställning till den matchen och eh, vara lite mer förberedd på det sättet.